Hallå, hallå, hallå och välkomna till en ny del av Minecraft with Danne, och det är del 35 tror jag att det är. Och jag står här på en liten spindelspanor, eller en zombiespanor som börjar låta nu. Det var inte trevligt. Och där inne, tror jag, så står det en cave spider spanor, för jag är nämligen i ett mineshaft. Ja, jag tänkte göra en monster, eller en XP-farm, för att jag har länge funderat på att jag måste skaffa XP på något sätt. Så jag tänkte göra en liten farm här, och den här farmen, eller den här spanen just nu ligger väldigt långt ifrån mitt ställe. Det ligger i någon djungel som jag inte vet var den ligger. Men i alla fall, så tänkte jag göra den på det här viset att jag ska nog sänka volymen lite grann till 18. Helt enkelt, det ska rinna vatten åt det här hållet. Så att, de ska falla ner till en viss höjd och sen så ska de skadas och sen ska jag stå där ner och slå dem lite grann. Så det är det jag hade tänkt mig i alla fall. Så här någonting. Tror jag räcker. För då så ska vattnet... Jag gjorde nog lite för långt till. Det spelar ingen roll egentligen. Vattnet ska rinna härifrån. Rinna, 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 rinna. Jag vet inte hur långt det rinner, men det ska rinna typ... hit kanske det gör. Och jag borde testa det. Och till det så behöver jag... till det så behöver jag helt enkelt... trä som finns här. Så vi ska hugga lite trä. Ja, det var ett bra sätt att hugga trä på. Jag gillar inte ljudet där inne. Det där räcker, jag behöver bara en workbench. Så det räcker absolut. Bygga, bygga, bygga. Så. Och nu ska vi alltså göra en hink. Men nu måste vi också hitta vatten. Men det är inte så svårt för att utgången ligger... Jäklar, nu sjunger de i kör här till och med. Ett bröd som vi kan ta i nödfall. Ja, de får sjunga i kör ifall de vill. Det är inte så smart. Dit vill jag inte gå. Här inne finns ingenting. Okej. Vi får gå vidare. Någonting säger mig att jag borde ha gjort ett svärd innan jag gick iväg för att leta efter detta. Vatten! Vatten! Klockrent. Alltså vi behöver två hinkar. Vi kan ju bara göra en till workbench här på en gång. För att jag orkar inte gå tillbaka och hämta. Och det finns ju trä att hugga. Det var en fel. Sådär. Hihihi. Fast det är dock sant. Nu behöver vi två sources, och det har vi också. Vi har två vattenfall. Ja, där också. Det finns ju ofta väldigt mycket vattenfall i såna här shafts. Eller, vad heter det? Raviner. Upp då! Men då? Ja, men gud, säg inte att den här håller på sig så här flera år, typ. Som sagt, jag är i en djungel, så. En djungelgrotta. Creeper! Jag vill inte att du ska vara här. Tjena! Fula creeper. Sprängs då. Spräng. Nähä. Du, alltså. Ja. Ja, okej. Plim, plim, plim. Ta vattnet nu då innan det försvinner. Eller. Innan jag dör. Så.
Det var det. Jag svinner ner fort innan vattnet... Wow! Innan vattnet försvinner på riktigt. Och upp igen på den här. Ja, och jag kan säga, det har ni märkt själv, det har inte kommit ut Minecraft-splittande på ett tag. För att jag har inte haft idéer på vad jag ska göra. För att det känns som att idéerna... In då, så. Att idéerna tar slut ibland. Så kom jag på idén att göra en XP-farm och enchanta lite roliga saker. Och den idén höll jag fast vid, så... Kan man inte bara plocka vatten? Nej, ja, nu är vi ett helt hav till och med. Men... Okej. Okay. Någonting hände. Så, nu. Nu har vi en till source här. Man borde kunna fånga upp vatten utan att ta sourcen, tycker jag. Som i ett vattenfall, till exempel. Kom igen, spring. Tillbaka till ägaren och stället där alla spindlar håller på och skriker och grejer. Nej, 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 jag vågar inte. Shit, det var inte meningen alls. Jag tänkte äta bröd, så la jag ut vattnet där. Så jag har mer facklor. Kom igen. Mer. Torches, torches. Jag kommer inte sätta en fackla på dem där. Kom igen. Du kanske inte kan spana i vatten. Jo, det är klart de kan. Annars skulle inte den här spanen som jag ska göra fungera ens. Spindlar! Ni är dumma. Okej. Okay. Hur ska jag göra det här utan att de kommer attackera mig? Det är den stora frågan. Någonting säger mig att jag vill sätta block på det här viset. Runt om. Och sätta facklor runt om. Typ där kan vi sätta en fackla, där sätter vi facklor. Vi kan testa ifall det fungerar, men innan vi testar så ska jag göra ett svärd. Inte ett kolsvärd utan ett järnsvärd. Jag ska nog göra lite så här typ järn rustning också. Det räcker, bara lite grann så jag har någonting. Så jag har någonting på mig. Öj, tyst nu. Det är inte vackra, okej. Okay. Nu ska vi göra en liten source här. Där och där. Här, vi testar hela. Där. Och nu springer jag. Spring, spring, spring. Spring upp. Upp då. Kom igen, så. Jag borde göra en bro ut. Så att jag kan nå. Okej. Okay. Fan, det börjar bli läskigt där. Zombies, de är ju hyfsat starka ändå, va? Jag har ingen lust att dö här ute. Nu så. Okej, okay, det verkar som att det där fungerar i alla fall. Att de håller sig utan att, vad säger man? Kom igen. Borde, ah fan. Kom igen, så. Gud, jag börjar svälta snart nästan. Okej, okay. Nu skiter vi den vägen, så tar vi och skapar en väg ner här istället. Får se hur det går. Ja. Jaha, just det. Nej, det får vi bara göra så här då. Att de får falla ner, sådär.
För jag menar, de kan ju, de har ju lärt sig nu att inte vara så dumma som de har varit, och de kan ju nu, ja, gå in i, eller inte träda ner för stup längre, eller vad man säger. Jag ska bara göra så här så att de inte kan komma ner. För att nu ska jag nämligen... slå bort deras väg, så nu kan de komma. Spana då. Någonting säger mig att bara för att det är så nära så kan de inte spana här bara för att det är en spindelspana bredvid. Så kan det inte vara, va? Eller? Vad har vi för svårighetsgrad? Normal. Om vi har på hard då, kan de spana då? Nej, det vill jag inte. Och jag vågar inte ta bort den där. Så måste jag göra en säng eller någonting. Det kan vi göra faktiskt. Jo, det kan vi. Vi kan göra en säng så att vi spanar här ifall... jag kan ju dock, jag kan ju koordinater hem, men jag kan inte koordinater hit, fast de har vi här. Men ifall vi skulle dö, jag har dem inte uppskrivna på något ställe. Vilket är ganska dumt, men... jag vet inte hur mycket man behöver nu. Vi har 9. Vi har... 2. Vi behöver 4, eller 3. Med andra ord... vi behöver 2 spindelnätsbitar till. Så. Och där har vi det. Och där har vi lite järn också. Som bara ligger här i väggen och blev slukad av gravel. Hoppa, hoppa, hoppa i ett tak. Hoppa. Okej. Ska kolla ifall det har sparat någonting. Det har det inte, nej. Busigt. Jag har fått lika saker här. Ja, i alla fall så ska vi nu ta och skapa en säng. Fast vi behöver trä. Häftigt. Vi behöver trä. Sen ska vi gå och attackera. På något vis ska vi lyckas klara det här också. Gräva lite tål. Träplankor och en säng. Och på något sätt så blir sängen grön. Även att det är vit ull. Jag kanske inte kan sova för att det är så här monster i närheten. Och det är inte bara det, utan det är också natt. Jag sätter upp en jävla massa facklor här så att det är helt säkert. Nej, så jag måste kunna spana på sidan. Så. Då får vi vänta tills det blir natt då. Och så länge det blir natt så kan vi ut och kolla lite här vad, det, vad som håller på att hända. Jag hörde en kyckling. Någonting säger mig att spanen finns där. Och vad är kycklingen? Vilken level är vi på? 33, det är inte så farligt. Okej. Nu blir det natt. Nej, vad ska jag? Nej, men jag tar och paus här så att jag återkommer sedan när det har blivit natt. Så be right back. Ja, och nu blir det natt så nu kan vi sluta ögonen ett tag. Och under tiden så var jag också upp och hämtade lite mat för jag höll på att svälta så. Nu är jag i alla fall tillbaka. Fast nu hör vi... ja, ah, nu börjar de spana. Minsan. Jag vet inte vad det berodde på innan, men nu när vi sov så kom det monster i alla fall. Trevligt, trevligt. Vi ska ta bort det där sen så att de kan falla ner. Men först så ska vi... ja, vi ska gräva ner ett tag. En bra bit faktiskt, så att de kan... vänta, dit ska vi inte gräva. Så. De
De ska ju falla så att de blir skadade till minsta lilla HP liksom. Och det är då man ska ta det sista livet ur dem, eller vad man säger. Jag kan gräva ner den här taget. Så där och... något sånt där. Sen ska vi gå hit. Igen. För nu ska vi nämligen titta på de här som står här. Dansar typ. Och så ska vi gräva neråt. Hej. Ja, nu har vi bara en lilla span här också. Det kan ju vara lite kul också. Och sen när vi har blivit klart den här, då är det bara att verkligen att spränga med XP. Så har man de där spinnarna som typ snyter sig ibland också. Spinnarna, de är alltid förkylda. De behöver nog falla mycket längre så här, kan jag tänka mig. Jag vet inte riktigt hur mycket de behöver falla. Jag testa en bit. Där gick den så nu. Tur att vi har lite extra yxor. Sluta gråta. Ja, vi testar den här höjden. Vi bara testar, alltså det här är bara ett rent... ja, ett rent test. Ja, det passade bra in där med lite zombie-ljud och lite grått musik. Okej. Nu är frågan hur vi ska komma åt de här små monstren som kommer komma här. Om vi ska bygga en, vad heter det? Ett staket, eller om vi bara ska göra en liten... jag vet inte riktigt. Vi kan göra en sån här. En liten disk. Här kan de ju hoppa över. Men inte nu. Jag tänkte att man kanske får stå och slå dem så här. XP, det kommer ju liksom dras till en ändå, eller vad man säger. Man skulle kunna göra en liten så här vattengrej här också, så att XP rinner iväg till något ställe. Typ som att... ja, det ska jag göra fan. Jag ska in här nu. Har jag vatten i båda? Nej, det har jag inte. Det var ju smidigt ut. Fast det spelar ingen roll egentligen. Gör vatten som är inne där. Men tyst för hela helvete. Ser att det rinner lite vatten hit. Och hit kan de inte komma. De är dåliga. Så där kommer de ju, eller XP att hamna. Ja, då är det bara att sätta igång och testa den här lilla maskinen då. Maskinen, den här lilla... som man ska kalla det. Hoppas inte de dör på en gång bara. Åh jävlar, nu är de många här. Nu blir det farligt här. Nå, jag kan inte nå den där. Dör inte. Eftersom det är vatten så kanske de inte skadas alls. Jag tror nästan inte att de gör det. Så där kanske den idén rök. Jo, de skadas. De skadas bara på vissa ställen, va? Tjena! Mår ni? Precis, de skadas inte alls. Söta är de i alla fall.